Och välkomna tillbaka till Minecraft! Vart någonstans är du? Jag tror inte jag hörde riktigt där. Minecraft! Ja, jag är i grotta här just nu och letar efter lite quartz. För det är något vi behöver för att kunna fortsätta med vårt lilla projekt vi håller på med. Men tyvärr så hittar jag inte... Jag hittar quartz, men jag behöver charge quartz. Och det hittar jag inte. Så jag sprungit runt nu i en grottsystem här nu och jag är typ vilse i grottsystemet så att jag kommer nog inte hitta ut igen. Men jag hittar lite roliga material här. Jag hittade typ en sorts ny ingot. Man kan göra typ sån här grejer med. Det är en massa typ trolli-grejer, jag undrar vad det här är. Vi får kolla in det lite senare. Det ser ut som någon typ trollbok eller något sånt här, jag vet inte vad det var. Trolleribok av något slag. Så. Ska jag ta med mina små saker här. Nu har jag ingen workbench också. Ifall det ska behöva igen. Det var så att jag hittade en jättekonstig, typ en stort rum med en massa olika stenvägar utifrån rummet. Som ledde mig hit. Här är rummet. Så går den här vägen och ser vad som händer här. Har jag inga facklor? Ja, inte. Så vi har facklor. Det blir så. Och så där. Buff. Nej, det kanske är sanden ska inte kasta ut, för det kan vi behöva senare. Varför behöver vi sten? I am Superman, Superman. Ja, okej. Jag flyger. Det där var Jonas version av Superman. Okej, nej. Okay, vill du höra min version av Batman? Nej, tack. I am Batman. I'm Batman. Batman. Jag ska försöka ta mig ut därifrån. Where are they? Jag får mig att det är högt. Jag måste bara... Vara... Nej, jag kan mina ut. Ha! Shit! Dö! Tack. Zombie! Dö! Tack. Stupid. Fuck det här. Så. Och nu är vi tillbaka här. Okej, jag hittar ut rätt lätt ändå. Men de här charge quartz, alltså, de är inte lätta att hitta. Och de sa ju att de var väldigt ovanliga, så det är inte så konstigt om de är svåra att hitta. Det är inte konstigt. Oj. I have the power! Vad är det nu? Vad har du gjort nu? Nej, jag har bokstavligen the power, because jag skapar kraft med hjälp av kolgeneratorer. Aha. Men jag funderar på hur jag ska hitta de här charge quartz och grejen. Kan man inte göra, finns det inte typ en kompass som man kan, jo men jag har för mig att det finns en kompass som man kan göra. Metroid kompass, nej det är inte det jag vill ha. Jag behövde sina charge quartz att göra. Precis. Nej, men kan vi typ såhär ore, nej jag vet inte, här. Kan vi säga ore finder eller något? Ore locator eller något? Lava crystal. Jag tror inte det finns något sånt. Inte de här moddarna vi har i alla fall. Jag kan hitta saker. Vadå? Hitta saker? Om du behöver hitta någonting, jag kan hitta det. Inga Ors, problem. Alltså. Kan du det? Va? Kan du hitta det? Ja, såklart igen. Får jag leta lite, men... Men vadå? Har du något? Det kallas ta en hacka och börja hacka. Ja, men... Åh, oh, shit. Det är skrätt i kvarten här. Ja, men det har jag gjort nu i väldigt länge, men...
Nej! Slutsklätt. Ja, det var så, ja. Stupid fucking här, för mitt spån är precis utanför ingången på där. Okej. Frågan är vad vi ska försöka göra nu. Eftersom vi hittar några charge. Jag tycker vi ska gå och sova det första vi gör. Ja, det kan vi göra. Jag kanske borde byta taktik, eller byta inriktning just nu, tills jag hittar några så här helt random. Då kanske kan börja använda dem liksom. De är så sällsynta så jag tror det är svårt att hitta dem. Sov! Jag sover! Sov! Nu sover jag, nu vaknar jag. Av! Sov! Jag har inte hört mer seats här, det har jag. Gud så bra, då kan jag göra dem till mina hönor. Jag tycker att det ligger trappor och träd och glas överallt. Hallå här, små hönorna, har ni lagt ägg? Det är så trevligt. Nej men seriöst. Så. Du dog. Nej. Jo. Jag måste säga. Ah, vad det lägger. Nej! Min höna dog i väggen. Nej! Why? Okej, nu ska vi testa det här med min blood altar. Nu ska vi se. Då ska vi ha ett svärd. Vad är något vi inte behöver här? Den där behöver vi inte se. Och sen ska vi ha den ska för att se hur mycket vi har. Okej. Okay. Låt oss se. Just nu har vi 480. Och så ska vi döda en litet väldigt mycket ägg de lägger nu då. Så dör du dig. Okej, det funkar upp man inte eftersom man inte drog ett slag. Jag fattar inte hur det här så här fungerar då. Jag fattar inte hur det fungerar. Dagger och sacrifice. Har du massa redstone som du inte vill ha? Nej, jag kommer behöva det sen. Okej. Men jag tänkte vara snäll mot dig nu. Vadå? Du får snart se. Hur är det? Alltså, är du vid ditt blodaltare? Ska du vara snäll eller vadå? Alltså jag ska vara snäll, ja. Är du vid ditt blodaltare nu eller? Ja. Okej, stanna där. Du kan få göra saker men gå inte därifrån. Jag kommer sex. Ja, här nere för mig. Tycker du om att när man är fladdus, man använder steger? Ja, det är logiskt. 56 igen, inte logiskt. Nej. Så. Okej, vi har en hel del kort också nu. Men jag vill ha sån här... Gud, vad jag hör vad du gör just nu. Men jag kom precis fram till att det här inte funkade. Så nu bara gör du massa onödiga hönor här inne. Hello. Vad gör vi? Vad gör vi? Det kommer jag mat i alla fall. Ja, sen är jag döda med. All the chickens! Kommer ni orka döda alla de här hönorna? Så många är det inte. Det mest bara bli av med alla mina ägg. Hade du hittat ett till ställe där vi inte kunde komma igenom någonstans? Nej, vad du tror det. Ja, men du hade så när du åkte in längre in i grottan, var det inte det? Nej, tror jag inte. Är du säker? Nej. Jag tror inte. Jag tänkte testa om min hammare fungerar och slå igenom de väggarna. Men ta stället där du hittar det. Vad sa du? Ta stället där du hittar det. Min hammare? Nej, där du hittade den där du krävde rakt upp i luften. Det är sant.
Men jag kom in där. I am Superman, I am a Superman, super duper duper looper looper Superman. Tycker om att man går när man är ner på marken som fladdermus. Jag, alltså, jag är 99% alltid fladdermus. Nej, jag försöker. Jag tycker inte alltid om att vara fladdermus, man är så långt ner. Alltså. Så att jag varierar mig lite. Det är mer fördelar att vara fladdermus än se, nej, alltså, ja. Men jag tycker det är lite ändå var så liten. Nej, man kommer inte igenom. Däremot om det är alla andra block med ett slag. I love it. I love it! Så obsidian också? Det vet jag inte. Vad finns det obsidian? Jag kan krossa. Tveksam mot det. Alltså... För... Hönor! Du galen! Du låter för mycket, eller? Jag ska... Göda dem med en kniv! Du är en hammare! Just det! Inte så kul längre, va? Ha? Ha? Tror det blir något fel på dig. Tyst! Nu så. Nu är inga vuxna hönor kvar här. Ska vi ta och börja bygga vårt rymdskepp snart, eller? Vadå börja bygga? Det kommer ju krävas så mycket tin som helst, eller? Ja, det är därför vi måste börja någon gång. Men jag har typ börjat samla lite tin lite när jag hittade lite så här lite lätt. Sådär. Ja, fan. Börjar man? Jag tror jag har tin i taget dessutom. Kål hela tiden, I don't like that. Okej, okay. Men då har jag liksom typ haft rätt taktik, om man ska, att leta i grottor typ. För jag tror det är där de flesta search scores grejerna finns. Så ja, typ så. Men då ska vi se, då ska vi, finns det, annat som, finns det någonting som Apply Linistix som inte behöver sådana här Lyrics scores för? Interface. Cell workbench. Och för det här behöver jag en inscriber. Och för en inscriber... behöver jag... Ja, precis. Så! Irriterad! Irriterad! Jag behöver så mycket grejer. Man kan göra det, tror jag. Men... Okej, Jotan, kan du hjälpa mig? Vad med vad? Kan vi säga så här, att vårt nästa uppdrag är att hitta charge quartz. Kan vi göra det? Charge quartz. Ja, jag behöver två stycken. Allting annat som är charged har ju blivit träffat av blixten, vet du, va? Nej, men de här kan man bara hitta. Ja, men måste man inte hitta det med hjälp av att använda blixten? Nej, det är bara att hitta det i grottor. Ja, jag kan försöka lite. Det är bara jätte rare liksom, så att... men leta efter det. Jag har ju två stycken. Nej. Och sen så kan jag göra egna sådana sen efter det. Det hade uppskattats väldigt mycket. Ja, om jag hittar något så... Ska lägga om lite saker. Så. Har du kollat ner min megagrotta eller? Megagrotta? Har du megagrotta? Ja, ditt... Den jag sprängde upp sist. Ditt pit? Ja, där nere! Just det! Du tar med dig massor med facklor dock, för att det... Jag har några facklor, jag kan ta med mig till. Eller jag har en kol. Kolla på nu. Jag tar med mig ett trä så kan jag liksom hitta kol där nere kanske. Kanske. Om jag tror.
Zu? Var är din pit nu? Den är i hönorna, va? Det är ju... Va? I hönorna. Jag menar inte min pit. Det var inte min pit, utan där jag sparkade ut all min sten. Vad gjorde du den, så att säga? Var det det där hålet där vid... Det gigantiska hålet som jag gjorde med dynamit. Ja, men vart är det? Det är under mina... Pine. Ja, jag tror det. Där. Så har du gjort en massa... Här var det inte lite mörkt, du. Nej, det är därför jag satte med dig. Det är ju jättemörkt i liksom stegen på vägen ner. Jag är fladdermus. Jag ser bra i mörker. Ja, det är jag också en fladdermus, men jag ser inte särskilt bra i mörker nog. Kom igen då! Give me something to mine. Mycket sånt här, va? Kom igen, guld. Det tycker vi om, men inte just nu. Järn. Nej, det ser mörkt ut. Haha! Fattar du? Det ser mörkt ut. Nej, jag fattar. Det är för att det är mörkt. Ah, creeper. Här är ett sånt som... Den glittrar inte! Du, försök inte göra något dumt nu. Nu är det lite. Shadow Orb. Ja. Mer kol. Jo, tack. Kom, vet du var jag är någonstans? Nej. Jag kan visa vad du skulle leta efter. Ja, zombie! Zombie! En annan zombie. Skitsamma. Vi måste avsluta det här avsnittet här. Och jag hoppas att ni på YouTube gillar, kommenterar, subscribe till min kanal. Och att du ses nästa gång. Hej då!